Byte i båda lagen. Oj, Fortier tappar poker. Kan bli ett läge för Albin Eriksson. Eriksson här mot Waterlinen. Ge mål! Albin Eriksson avgör för Karlskoga. Vinner 5-4. Två målskytt i matchen. Och till slut då så vinner Karlskoga och får med sig 2 poäng. Och de här tillresta supportrarna, jublande glad förstås. Och även den här gången förlängningsavgörande. Ja, men så är det. De står... Larsson tillbaka in i truppen här igen. Larsson, Gjellbert och så 1-0 för Karlskoga. Albin Eriksson med matchens första skott på mål för gästerna. Ja, snabbt, rappt, fint anfall. Gjellbert och Eriksson i samarbete och Albin Eriksson med sitt... 20:e mål för säsongen. I speluppbyggnadsfas. Gjellbert. Ja, han hittar fram och vilket avslut! Och det är ju avslutare nummer 1 den här säsongen för Karlskoga, Albin Eriksson. Som gör sitt 14:e mål för säsongen. Får inte utrymme att skicka undan pucken och då hamnar han hos Larsson igen. Lägger över den i sidled och det smäller i krysset och det är 3. Karlskoga mål på tavlan. Albin Eriksson, och där har ni sviten förlängs. Albin Eriksson gör agerandet. Modigs. Här kommer skott i mål och det är 2-0 Karlskoga och det är vilt jubel. Albin Eriksson, han öser in mål den här killen. Här kommer Erikssons 19:e fullträff.